dags för den sista proceduren innan det är dags för match. Man ber lite kort och tar av sig munkonen som man har på huvudet. Finns det något religiöst i det här? De här traditionerna? Ja, det bottnar ju i buddhism i många fall. Mm. Det här är inte en strikt religiös handling, utan det handlar mer om att det här skyddar fighten och att man värderar sitt gym och så önskar man honom lycka till i matchen på rätt sätt. Men också innebär det många gånger att Buddha är med och skyddar fighten. Har vi runda ett igång? Jag skulle öppna hårt, alltså försöka ta poäng här i första ronden. Och Bukau går och tar det lite lugnt. Han brukar ta det lite lugnare i första ronden. Om sant. Den andra inte kör på. Då har jag sett att han växlar upp. Det är 5x3 minuter. Thai-boxning. Det är en VM-titel som står på spel. Ja. Italienaren har 40 proffsmatcher och han är champion i Europa. Så han vet ju vad han gör. Ja. Och man vet ju det att Bukau kan man inte finta bort så lätt heller. Nej. Han är blixtsnabb. Han var med ser... där italienaren ändå på sparken. Han är ingen duvunge, han är skicklig. Och vi ser att han är snabb. Ja, precis. Ser lite spänd ut italienaren. Ja. Skulle jag också vara. Jag med. Jag tror förmodligen inte jag skulle gå in i ringen. Nej. Absolut inte. Nej, inte mot honom. Nej. I varje fall. Nej. Vi hittar någon gammal pensionär med mig kanske. Ja. En bra teknik. Och Kao värmer som sagt upp lite grann. Ja. Så otroligt självsäker ut, alltså, tycker jag. Ja. Man ser självförtroendet bara strålar om han. Det dränker lika mycket som hans brallor. Träffar, nu blir han träffad här om rakt vänster. Men han säger för att... Vi har ju sett på Kao i de här stora K1-turneringarna. Han blivit hårt träffad och klarar sig alltid ur det på något sätt. Om man säger som jag har lagt märke, det han blir träffad av, det är ju boxningen, alltså. Ja. Ja, en fin boxning, Italiena. Ja, det var det. Den raka vänstern där, den är riktigt pass. Det är så, Bukau brukar ju vara duktig mot de duktiga. Och han kan vara ganska dålig mot dåliga fighters. Ja, det har vi ju sett att ibland är han lite loj. Ja. Men han gör alltid precis det här som man behöver för att vinna. Ja. Han kan höja en växel när det behövs. Precis. Ser vi clinchen och det verkar som italienaren faktiskt hänger med där. Ja. Han glider undan fint och sätter ett knä. Bukau lägger in sig i ett läge lite närmare italienaren. Ja. Det är väl det att Bukau känner att han är lite snabbare. Men italienaren har ett vänsterslag. Bakre vänsterslag som är ganska vasst. Ja.
Den syns, han slår en jätterak och fin. Den är svårläst den här. Den kommer som en blixt. Ja. Här ser vi också rutinen på de här killarna. De lyssnar på vad domaren säger. Ja. Här kommer den här vänstern igen. Ja. Han slår ju bra i Italien, ja. Helt klart. Det finns ju en anledning till att han är Europamästare. Ja. Nu försöker italienarna att dra upp tempot lite grann. Ja. Får se hur det går. Han sparkar över armarna här på kallet. Det ger någon effekt. Det tar väl bara kanske en rond eller två och komma underfund med hur italienarna fightas. Lära sig se hur slagen kommer innan han vågar dra på riktigt fullt ut. För det är så att även om han har gått många matcher, den här matchen är viktig för honom. Ja, ja. Han har ett världsmästarbälte och det vill han ha kvar. Ja, han vill inte åka hem till Bangkok utan det bältet. Då blir han liksom inte populär på sitt ljud. Applåderar publiken. Lite spänd italienare fortfarande, känns det som. Ja, med all rätta. Ja. Då kan han finta och lägga det på rätt ben. Snabbt inbrott av domaren där, det är bra. Det går ju snabbt med de här killarna. Ja. Båda två försöker med knän. Och Bokau försöker kasta italienare, men det går inte. Nej, han har inte lyckats med det. Han brukar göra det där kasten när det kommer knä efter också, när han är på väg ner. Det är otroligt. Men det tyder ju på att italienarna är ganska duktig på clinch, alltså. Han fick ner honom i alla fall. Ja. Inte på ett snyggt sätt, nej. Men han åkte ner. Ja, där. Där gör han det klassiska, att han försöker att trampa över motståndaren och lägger liksom knät lite försiktigt på honom. Bara markerar att, hörru grabben, akta dig. Så här. Dags för rond 3. Nu är det traditionellt sett en ronden som en thailändare lägger i en hög växel. Det är den här ronden man försöker vinna stort och dominera. Så jag tror vi kommer få se samma här. Kanske till och med från båda. Ja. Det hade varit roligt om de ökar på tempot lite grann. Italienaren sparkar rätt så bra. Ja. Oj, där satt han riktigt hårt. Riktigt hårt vänster satt han. Ja. Han är duktig italienare. Ja. Han har tryck i tekniken också. Ja, det är Peter där. Nej. Han vet vad det handlar om. Ja. Han är professionell. Så det är ingen walk in the park för Bokau det här. Nej. Lite högre växel för de här grabbarna. Ja. Det är en VM-titelmatch. Han är duktig i clinchen, italienaren. Ja, det är han. Stark. Ja. Kommer de snabba sparkar. Ja, det är undan fint också. Ja. Han är oerhört positivt överraskad där. Ja, försöker bara kaldra ner honom med ett kast igen, men det lyckas inte. Jag är riktigt imponerad faktiskt. Även om man tycker han är en sån stor stjärna Bokau, så det är ju kul om man får möta någon paja som inte kan svara upp till hans nivå. Nej. Så det här är ju jättekul att se faktiskt. Ja. Ett knä från Bokau. Men han har inte satt så många knän. Nej. Jag är lite förvånad över det. Han sätter rätt så hårda sparkar över benen i alla fall. Och det är ju det att italienarna, han var ju rätt så vass med sitt bakre ben där. Så det är klart att man vill minska effekten av det.
problem med felvända också. Det kan vara. Ja. Samtidigt tycker man att han har mått så många felvända så det borde inte vara något större. Nej. Italienarna klarar det tricket också. Oj. Vi ser om det tänder till lite grann nu. Borde göra det. Träffa Bocan. Jag tror han kommer få till sig i ronderna Bocan om man inte har i tempo. För italienarna börjar komma i tempo. Ja, jag tycker det också. Det är inte mycket som skiljer dem åt i den här ronden. Nej. Det är en riktigt bra rond italienarna. Den här vänstern är riktigt bra. Ja, den kommer från ingenstans. Ja. Tajmar också. Sätter han den igen. Du, jag undrar om inte den här ronden gick till Lena. Ja, hittar på. Det är en fantastiskt bra match. Det är jämnt. Ja. Nu tror jag att Bocan har fått till sig så att han måste sprida upp och träffa lite grann. Och italienarna har fått till sig att fortsätta jobba med den här bakre vänster som han har träffat så bra med. Och sen, oj. Jag träffar italienarna och det är riktigt bra poäng. Ja, det är nu tänder han till här, Bocan ser ut som. Han plockar poäng här, italienarna. Han blockerade Bocan gör. Självförtroendet bara växer här, ja. Ju mer matchen lider. Absolut. Ja, jag tycker det är lite onödigt att Bocan gå på den där gång på gång. Ja. Kanske är så jag tänkte att han tagit för lätt den här matchen. Ja, det tror jag. En kille utan större meriter. Ja. Europamästare i Muay Thai, men... Ja. Nej, du ser, han får inte med honom. Stenstark kille. Ja. Men Bocan måste börja träffa, för italienarna blockerar ju hela tiden, ja. I den här ronden i alla fall. Oj, det var en riktigt snygg undanglidning. Ja. Och de är överlyckliga i italienarnas hörna. Ja, det betyder mycket. Han visar ju domarna att han har kontroll över situationen här. Och träffar Bocan både med uppercut och rakt. Och där kastar han honom till och med. Även om det inte var så snyggt. Det har han nog aldrig sett förut. Inte att Bocan går ner på det här sättet. Nej, inte jag heller. Nej, tekniskt skickligt skolan, italienaren. Han har tappat respekten, jag tror det är det. Han har släppt det, han var spänd där första ronderna. Ja. Oj, där knäade han om i huvudet på vägen ner. Och italienaren säcker. Ja. Så där gör vi inte i ring. Det här är sport, inget som transgubbar. Han är frustrerad, Bocan. Ja, det är. Nu kommer de här grejerna. Ja. Han får inte koll på italienarna. Nej. Jag tror det är svårt att ladda om i match om du har tagit matchen för lätt. Ja. Ja, nu träffar italienarna. Att helt plötsligt ställa om och shit, det här är en riktigt vass motståndare. Ja. Jag tror det är svårt att... Visst är det. Där sätter han ett riktigt bra rundspark. Ja. Italien svarar med vänstern där. Ja. Nu skriker hon knä i kaosarna. Sista 10 sekunderna, se vad de hittar på. Inför sista ronden här. Jag tror de blir riktigt hård. Ja. De vet att det är öppet. Och ja, precis. Man kan liksom inte ge bort någonting i en sån här match. Det är en VM-titelfight. Ja. Snyggt knä av Bocan. Det kommer lite sent in i matchen. Ja. Han skulle satt dem från början.
Han kommer liksom inte kolla, riktigt. Kolla vad stark han är, italienaren. Det är snyggt gjort. Det är snyggt gjort. Han har ingen respekt längre. Ja. Ja, det gör det faktiskt. Han träffar liksom inte. Han snurrar runt och försöker dra en krok, men han träffar inte. De skriker fint här i Bukausarna. Ja. Oj. Bra spark. Ja. Det kan vara den här lilla grejen som han behöver för att på knapp marginal vinna ronden. Några sådana till och så har han fixat det. Men italienaren är riktigt proffsig. Och sätter ingen större fart i clinchen heller. Och det brukar de göra. Ja. Det brukar de lösa på riktigt, va? Men det gör de inte. Börjar publiken att heja. Det är härligt. Jag tror det var helt knäpptyst där inne. Alla är så fokuserade på den här matchen. Snygg underglidning av Bukau. Ja, nu får vi få killarna i knät här. Ja. Det är ju nackdelen när man sitter precis under ringen. Ja. Man ser bra, men man kan alltid få någon som landar i knät. Ja. Träffar Bukau med en bra spark. Träffar han med en bra kravskrok? Ja, han är livsfarlig med boxningen, italienaren. Ja. Han är farlig med sparkarna också. Skriker de en minut skriker de till italienaren här. Hade jag varit på Kano så hade jag ökat på och dratt på allt vad jag har. Det kan vara en liten sak som avgör den här matchen, men han fick ner honom på ett snyggt sätt. Slagen räknas mycket mindre än sparkarna och knäna. Öppet kort. Men vilken italienare! Ja, det är fantastiskt att man matchar de här så jäkla bra. Alltså, ja. All heder åt matchmakern. Ja. Träffar Bukau med en rak höger. Blåser upp honom. Ja du! En kanonbra match. Hur är det i Thailand eller med thai-regler? I boxning är det ju så att man, när man möter mästare. Men det är duktiga domare, så det är väldigt sällan som det blir helt jämnt. Bukau är en av de bästa fightersna, pound for pound, alla sporter, alla viktklasser. Det är inte ofta man ser honom pressad. Men idag var han riktigt, riktigt pressad. Mina damer och herrar, vi har ett split decision. Ja, då tror jag att det är 2-1 till Bukau. Med minsta möjliga marginal. Domare 1! Dömer matchen till Bukau. Domare 2! Dom
matchen till Perusian. Vi hör publiken här, de ja. Hejar och buar om vartannat. Ja, italienarna får med sig några här i publiken. Ja, han har gjort det. Det är det som är så härligt, det är en sportslig publik. Ja. Det betyder att den sista domaren avgörandet. Vem som blir världsmästare i thai-boxning? Har vi en ny världsmästare? Eller får Bukau behålla titeln? Domare 3 dömer matchen 49-49, det är oavgjort. Bukau är fort.